Ja, Mats, ni hade några att runda, men du satt bakom en bra häst. Ja, men precis. Hon var helt enkelt riktigt bra idag. Och vi hörde det när vi var uppe och besökte studion, så hade ju du tyckte att det såg bra ut. Ja, precis. Men det var ju att det var många hästar framför, och det är klart man är lite orolig så där, hur ska det bli med rätta ryggar och så där. Nu fick vi en bra rygg att gå i till en början, men sen 400 kvar så började väl tappa lite mark då, så då tog nog oss iväg. Vad kände du i henne just då? Nej, men när jag fick ut honom och drog det norska huvudlaget, då la hon i två växlar till, va? Och då kände hon sig morsk också då, när det tog så pass bra på de andra. Oskar Westerberg där borta i studion, han undrade hur det kan kännas när man passerar så många på insidan över ett upplopp. Kan du förklara? Jo, men det är klart att det är väl kanske den nästan, tycker jag i alla fall, den häftigaste känslan så här i lopp. Det är ju när man känner att det ska kunna gå och man åker fortast. Hur häftigt är det att sitta bakom en häst som Unique Juni? Ja, men det är kul alltså. Hon har ju varit med väldigt länge och varit väldigt bra. Det är gigantiskt bakända på hästar om man säger så. Så det är en riktig bulldozer. 8 år och är liksom bättre än någonsin? Ja, men hon har gjort väldigt bra lopp och fick ju lite pricken över it idag kan man säga. Grattis! Tack! Mats E. Ljuse, Jörgen Westholm är det som sköter träningen och Unique Juni är det som vinner loppet.